Wow! Det här <laughs> avsnittet är ju en hommage, hommage till det här är mm. också ett, alltså, Det här avsnittet också är också i samarbete med Netflix. Ja. Men det, jag tycker också att det är så coolt att eh, vi också får nu svenska serier, alltså på Netflix. Det är så coolt. började du med alltså, största av allt? Och sluta med Kärlekanarki ja. För där satte vi stopp. Men nu har vi satt ribban. Ja men den är högt ja, satt! Vi har ju sett... Mm. Vi har ju fått se Kärlek Anarki. Kärlek Anarki. Det är alltså en ny serie som släpptes på Netflix mm. den 4 november. Svart komedi. Mörk dramakomedi. Ja, det... Ja. ja ljus ser ju inte. Nej, det, ne det är så Glatt. <laughs> Nej. Eller det är ju glad. Ja. Men det är ju inte, det är det, ju inte liksom så... comedy det är eller som det ballonger! Comedy. Nej, alltså, utan det, det är mer så... Det är en mogen komedi, skulle man kunna säga. Så. Ja. Rent krasst. Ja, jo absolut. På ett sätt men Det är mer dramaakt, alltså det är komedi ja. men det är också mycket drama i det, alltså det händer sure. ju mycket alltså det är Ja, mycket det är ju ledsamt. Liksom... Man man, man, jag mådde den... dåligt under tiden, alltså Jag mådde dåligt. toppen! Varför det? Alltså jag tyckte att det var så, så jag hejade ju på att hon bara skulle liksom sluta ja, till sig loss revolt. Ja, revolt. Ja, alltså sure, absolut. Men det var ju ledsamma situationer alltså. Men det, är ju, men det är ju tragiskt! Men vad, Nu kan vi inte spoila slutet Nej. men det är, sker, sker ju en massa, Nej. Galet! Men den är så bra måste jag faktiskt ja, säga. den är faktiskt otrolig. Den är så jag sträckkollade allt på ja. en kväll. Jag måste också säga att det var så coolt att äntligen, för jag har drömt så länge om att få, för vi fick ju sin förhandsvisning av ja. det, att få se en serie som har en sån vattenstämpel med sitt namn, så att det inte ska läcka. Den. Nej. Alltså det var så rysningar, ja. det var typ hälften av upplevelsen för mig. Ja men det jag tyckte bara att det var cool att man fick så logga in du vet, ja. och så, med ett lösen. Ja, men det var lösen och det var massa tvåvägsfaktoriseringar. Ja! När liksom, man fick ladda, in ja! appen. Alltså, det, ladda det appen och det skulle skriva in en kod. Ja. Alltså Det var ju som så bank... Ja. Alltså... Men vet liksom chefer på Netflix vilka vi är nu? Ja, antagligen. Ty. Eller säger de så “Va? <laughs> som, vad är det?” <laughs> Vad är det för dumma idioter <laughs> som, för dumma som har fått se på det här? Nej, men, alltså, ja. Nej, men snälla, vi... Men vad tyckte de om serien? Jag gillade den väldigt, väldigt mycket. Ja. Dels för att jag tycker att det var otroliga skådespelare. Mm. Alltså, för att jag, jag tycker att så här, det var så trovärdigt mm. i att, att manuset var liksom nu, alltså nutiden. Ja. Det kändes som att de hade skrivit manuset igår. Alltså, ja. förstår du? Ja, ja, att det ja. var så här, okej, okay, men vad är inne nu? Vad är det vi mm. pratar om? Vad gör... Ungdomarna, mm. alltså förstår du? För ofta tycker jag att serier kan vara så, kan jag vara kidsen? Mm. Ja, de ja, kollar väl ja, ja. på Youtube? Alltså förstår du? Ja, men Det var troligt naturtroget. Alltså, det var verkligen Alltså de hade inte så, för ibland när man ser serier så kan det ju vara så. Vi, vi kan inte, typ, så, vi kan inte ha Taxi Stockholm som Nej. taxibolag för att det blir så bla bla bla. Men då hade de Taxi Stockholm och det var Bokmässan i Göteborg. Det är liksom de riktiga ja. grejerna som gäller. Men det var ju liksom så TikTok med. Alltså folk... var det? Ja! När då? Jo men snälla när de sitter liksom i... Ja, nej, hon dottern mobbade. var... Nej men hon var inte mobbad. Eller var hon? Ja. ja. Jo. Ha, alltså... Supermobbad. Nej! Hon har var... ju inga vänner! Hon hade ju jättemycket! Hon har... På kalaset! De ju inte bju... Nej men då bjöds ju... Föräldrar. Och barnen. Var är det Jo men nej men det var ju också alltså hon var... Ja du tolkade det så? Ja! Att hon inte, ja. Jag tolkade det som att hon var så mogen och det inte var, ville... Saluta. och inte Jo! Skämtar att hon du? inte ville typ umgås... Hon var ju typ deprimert. kämpe Nej men det var, var hon inte. Jo! så tragiskt. Tror du att det på film? Och inte på, för sånt händer ju inte i verkligheten. Alla var att hon blev mobbade? Nej men ja. Kärlek och anarki handlar ju... Det är ett kontorsdrama. Ja. Nej men det är ju det. Det, är ett, ett, det handlar ju om en tjej som heter Sofie som är konsult, mm. som får jobb på ett eh, bokförlag mm. som är liksom på väg ner i fördärvet, mm. och hon kommer in för att liksom uppdatera. Det här och liksom digitalisera och liksom göra det bra. Ja men för de har ju så papper och penna, det är ju sinnessjukt. Ja men det är liksom kontrakt i pärmar. Ja. ja. Så. Scribe, mm. ja. har du talat om det? Men det är ju så folk som har almanacka, typ. alltså du vet så, som de ja. skriver för hand. Alltså, men mamma har ju almanacka, och jag är så, vad gör de om de tappar bort den? Alltså, ja, men Vad gör du om telefonen går sönder som du har almanackan på då? Men liksom, är du dum i huvudet? <laughs> det är på molnet! Jag... Men det är så... På Icloud! Ja. Nej men förlåt, jag tycker att det är så sin... Alltså folk som... Alltså, det är många komiker ja. som har skrivit... Åh fy fan det är snötigt! Jag vet, jag vet, jag vet! De skriver skämten i småböcker Ja! Bättre. De har med sig också sen då sin lilla anteckningsblock till gig och så sitter de och bläddrar och vad de har skrivit ner och bara såhär... Alltså typ en moleskin anteckningsbok? Nej men typ så. Då har de skrivit så. Hundar på bussen. Skjut Alltså du vet så. Och så bara kollar de, och så kollar de och bläddrar och bläddrar i den här boken och bara så ”här, här är mina skämt”. Jag bara... Är ni dumma? Mm. De bara, man måste ju ta med sig det. Man bara... Men har, har ni inte har kopplat telefon... er telefon? Alltså man bara, ja, datum... du har väl anteckningar på telefonen? Jävla idioter. Ja. det är, Sveriges... de är sämsta komiker. Exakt så är ja. det här förlaget. Ja. De har inget digitalt. Nej. Och då kommer den här tjejen in. De vet ju knappt vad Instagram är. Nej, exakt. Nej. Och då finns det då också på det här bolaget så finns det massa jätteroliga karaktärer, men mm. det finns också en kille som heter Max, som mm. är IT-tekniker. Och han och eh, Sofie inleder ju då en väldigt speciell relation, mm. där de utmanar varandra i olika utmaningar, för att få livet typ roligare. Ja. Typ. Och ja. det här urartar ju och briserar i någon slags liksom, hemsk jävla grej. Ja, Ja men de ger ju varandra, alltså så här, de har ju ett läppstift typ. Ja. Alltså det är alltså... Det börjar ju med att han råkar se henne onanera ja. på kontoret, Precis. när hon tror att alla har gått. Ja. Och då, då liksom för att han ska radera den här bilden, så tvingar då Max Sofie att säga du måste göra en grej för mig för att jag ska ta bort den här bilden. Ja. Och det är ja till Precis. att de börjar liksom... För det, som är, det som är kul med det också, ja. är att man tror ju att det ska bli en sån utpressningsgrej, ja. i att han har filmat henne typ, och att man bara såhär, okej okay, men nu kommer han liksom börja typ hota henne, mm. och, eller du ska ge mig pengar, alltså ja. typ så. Ja. Men det går, går ju över då till att det blir liksom kul, att de ger varandra de här uppdragen ja. som ja. de då ska göra. Ja. Samtidigt som hon kämpar i privatlivet ja. med sin man och sina barn, betyder, och sin pappa, alltså du vet så. Ja. Allt sånt. Ja. Um, och, um... och det är ju ett persongalleri kring de här två karaktärerna ja. också. Och det är så jävla mysig serie, typ. Ja. För att här, man får verkligen det där känna så här: man är på det där lilla förlaget, och de gör liksom, det händer så jätte... Det händer knasiga grejer! <laughs> men det händer ju knasiga grejer. Ja, det gör det. Och så här, de här situationerna blir ju sjukare och sjukare, och man, får verkligen, man känner ju med de här människorna så jävla mycket. Ja. Det, är my, alltså det är mys, mys, mys bara. Mm. Mys och roligt. Ja, och man har, vad har du, alltså, vilket, om, För att inte avslöja för mycket. Uh -huh. då, men Vilket av uppdragen hade du tyckt var jobbigast? Typ, att göra? Jag tycker typ alla. Men, men alla är det? skitjobbiga. Ska jag säga en? Ja, säg. Det här när han, att, han skulle, att han skulle få fast anställning. Ja. Oh my god. Nej, nej det är inte alls mitt värsta! Nej, nej, nej. nej mitt värsta ja. är... Mitt värsta är när han ska låtsas vara VD Oh my god, men han gör det så bra Nej men det är så kul! Det är så kul! Han alltså. gör det så bra Och det är bra. det som är typ så Typ sexigt med ja. honom. Ja. För att han bara, gör ja. det! Han går in för det så Ja! Hell. Och bara så han bara, jag kommer göra det. Och man är så, va ska du verkligen? Ja. Ska du verkligen göra det? Han är så, ja. uh -huh. Och så sitter de typ och blickar varandra på jobbet. Mm. Alltså det är det också som är så himla... Ja. Så alltså, jävla sexigt. alltså förstår du hur många på jobbet som men jag vill ha en jobbflirt. Ja. Det är min enda dröm. Ja. Alltså busa. Man springer in och busar på, på toaletten. Alltså knullar. Jo. Var, Nej. Det var ett ord! Pusslar! Det var <laughs> Nej, du fast vad jag menar, det är så ja. jävla sexigt. Det är mm. som man kan ha. Ja. Om man inte har haft en kärleksromans på jobbet, ja. då är man en jävla ja. Precis. Men, det det men min favoritutmaning är nog, men jag kan inte säga den för den spoilar för mycket, så se, det är mot slutet. Du vet vilka jag menar. När de är i Göteborg. ja. Det är ju den roligaste. A. Eller ja, den är ju rolig för att ja, det är kul, men vi kan ja. inte säga det. Så du de måste se det. A. Så gå in kolla. Nej men jag måste faktiskt också säga, Ida Engvall. som spelar a. huvudrollerskan. A. Starring. Otrolig. Hon är Sveriges roligaste människa. Mm. Ja, men, ja, alltså, är hon, är nej, men hon är väldigt kanske inte roligast men hon är så jävla bra! Jag tycker att det, det med henne är att det blir, hon blir så himla äkta och typ, alltså jag ser verkligen att hon är den personen mm. som hon är, alltså förstår ja. du? Det känns inte som att jag, hon, hon spelar ja, typ. Nej, för det, det, mm, det är så sant, för att jag tänkte ju då när jag ser klart när jag serien att vi var vänner. Ja! <laughs> för att jag tänker ju, alltså jag är dum i huvudet. Jag är så pinsam, Vi har ut mig på Instagram. Vad har du gjort? Jag ut nej vad har du gjort? Efter noter. Alltså jag skämtar utmärkt, för att jag tänker ju så... Jag tänker typ att hon är sin karaktär, så att jag är så jag måste skriva till Ida att hon var så bra! För att alltså såhär, när, man, när man har sett en så är man ju inne i, i den så mycket, som jo, man tänker att hon också att man... känner den Så jag skriver ju mm. ett långt, långt meddelande. Sluta. Med. Långt, långt, Sluta. Långt meddelande. Pinsamt meddelande. Långt upp på, på insta DM Och jag undersöker också så länge, för att jag fattar inte om det är hon eller inte. Är det ett fejkkonto så Nej, dör jag! Nej! Jag var så nära att skriva till ett fejkkonto så jag dör! Vänta jag måste... Aj ah, jag får panik! Jag skriver då... Nej usch jag kan inte läsa upp det, Jag skriver så... Nej jag kan inte säga, det är så pinsamt. Får jag läsa upp det? Ja men jag kan säga nu, okej? Okay, jag ju okay. också så här, när jag har skrivit här meddelandet så tänker jag också att hon ska skicka tillbaka och säga Åh Edvin, tack för vilka fantastiska ord, och du är så underbar, och tack för att du tog dig tid att se den här serien, och tack för att du tog dig tid att skriva det här meddelandet. Nej, det kommer jag absolut inget sånt. Hej Ida, Edvin heter jag. Jag har fått se den fantastiska serien Kärlek och anarki, och jag vill bara skriva till dig och säga att jag tycker att du är så jävla bra. Du gör karaktären så bra, så man bara dör. Så roligt och starkt samtidigt som det är så känsligt och trasigt. Vänta, jag var full det <laughs> jag jag sett på länge. Varit ett stort fan av dig så länge. Tack för en otrolig upplevelse. Allt gott." Det var inte så pinsamt. Eller var det det? Det var pinsamt. Var det pinsamt? Men det Nej. Du bara... Du, liksom, du skrev för att... <laughs> jag vet inte. Varför... Va vänta, vilken tid var det här och vad var det Nej, men Hon var halv fem. På alltså, morgonen? på, på, på dagen. På ja, men, du... men jag har ju varit i karantän hela helgen, så att jag har ju inte träffat personen, så jag kanske var lite uppe i det blå. Så var... att säga, ja, men då skriver hon “Åh, så kul, tack”. vad var, det... mm. var det det enda? Mm. Tid. Mm. men Men då det är inte som om, om någon hade skrivit samma sak till dig? Hade du gått in och svarat sådär mycket? Nej, jag svarar inte ens folk när folk skriver. nu fattar jag. Så att jag fick någon sån super grej i huvudet då, för många skriver till oss och säger så 'kan du snälla skicka en grattis-hälsning ja, ja. till min, för min kompis fyller 27' ja. Så jag satt efter att jag fått det här svaret, så att jag hade, hade ett race och bara spelade in kanske så, 20 stycken grattis-hälsningar till hela svenska folket! <laughs> för jag har försökt så dåligt samvete, att om, för jag svarar ju otrevligare än Ida Engvall gjorde här. Men var ju inte otrevlig men jag svarade ju typ så, tack. Eller typ Men ja, förstå också, typ obehagligt och typ, alltså du, att du är så, HEJ! Ja. Jag älskar dig mest ja, av ja, allt! Ja, jag men alltså, ja, jag då. Alltså, jag av, det är så jättedålig. Hon tror att du är en stalker, mm -hmm. typ. Mm. Och vi har men jag hade ju velat skriva till... Oh. Johannes bara Men förlåt mig! Varför kan inte han få spela fler men roller? Jag förstår, för han, han är ju, det känns som att man bara tycker att han är as... Storskådligt, Men vad har man sett honom i? På riktigt? Jag vet inte. Men, han, men är han, han... Alltså han är ju så bra, men... men vad, är vad, han... Är... Han är gift med Alice, Alice bara. <sighs> ja, men det är så sexigt par. Det är ju ett cover... cover. För att han är bög? Nej, det är ju ett... ett powercup Vad ska ja, ja, ja. jag säga? Det är ett cover-up. Han är cover <laughs> homosexuell. Det är ett cover-up, det är cover på, det på L! Nej men, men alltså, det är ju ett otroligt par. Men ja. han, han är ju mm. otrolig. Mm. Men alltså den här knullscenen de har... Ja. Du tyckte det var osexigt? Alltså det var, alltså ju, mm, nej, alltså jag det var typ lite så, nu när jag nej det. alltså jag det behör. var ju, det var ju så uppenbart typ Knull, alltså fejk Hon ljöt ju inte ens, alltså nej. hennes var ju så Ja ah, det var så hemskt hon var, det är så typiskt ja. så, du vet par ja. som har varit gifta för länge ja. som är så, åh oh, nu ska vi Ligga för första gången ja. på liksom månader. Ja. Att de har så, oj vi åker på hotell, vi åker till en annan jo, yeah, stad, sure. och går ut och äter ja. middag. Och det enda <laughs> och det man vet knulla. är grejen att de ska ligga med ja. första gången. Och det är ja. så. Oh, då ja de måste intala det var så... varandra att, ja. det, så att det är bra liksom. ja. att man, det var ju... Men det var ju inte dåligt sex, var det dåligt sex? Det var ju fruktansvärt! Varför det? Det var ju på, alltså på, på rörbeten, så att ja, säga Ja men snälla, det var ju det enda som det Rätt var, det var ju ingen kemi ja, man... överhuvudtaget där Nej men man fick ju se, nej men man... de kan ju ha världens längsta förspel Men det var så, men jag tyckte det var lite sex... men han var så jävla, han var, han var ju sexig Tycker du inte det? Han säger? Han bara pökar typ, på. Vad, vad är det han, säger? han säger typ så Men han, men han säger inte så, alltså, fuck Nej, Jag Men han, han säger typ Din fitta är ja. så tight typ ja, men hon det säger också typ. Men det tycker jag var så när hon säger så dött oh, men... bara. Din kuk så stor, <laughs> Den kuk <är> så stor <laughs> ja. Det är så jävla roligt Men det är också typiskt porrfilm ja. att det är så ja. Va? Nu, ja. liksom, det är så Puma Swede ja, alltså... ja, ja. jag kan säga det på engelska. Ja. so big! Men det kan man ju inte göra, det är ju nee. sinnessjukt! Men tror du, nu ska vi inte spekulera hur stor ba eller Johannes Bakunkes penis är privat. Men karaktären, ja. hur stor penis tror han har? Liten. VA?! Ja. Skämtar Nej. du? Nej. Jag tänkte raka motsatsen. Skäm, alltså Huge. massive. Huge. Skojar Enor. du? Nej! Han utstrålar han har inget storkukslugn överhuvudtaget. Skämtar du? Det är väl det enda han har? Han har ju så super... alltså så att Han bara går och tar, tar tag i det. Han är ju superosäker! Förlåt, han ja. går ju runt och är så... alltså Han mår ju piss. Ja. Han mår ju... Han har ju inget jobb! Nej, han mår så... Usch vad hemskt det är. Men de bor också i den största lägenheten i världen. Men jag har varit på fester. Förlåt? Det är, jag tror det. Jag, jag har leta upp, för det Skämtar För en Jag bil. trodde typ ja. att det var en port. När hon skulle gå ner och öppna, mm. Mm. Ja. jag bara... Vänta, de går raka ja. vägen in nu i lägenheten? Ja. Ja. Alltså det, det är det största jag har sett. Ja. Det är, ju där, det är ju där i området där borta, vi liksom, ovanför den här kyrkan, alltså vid Mr Cake, ovanför där. Mellan alla Valhallavägen och Mr Cake. Nej. Eller om det är, för det är inte de där, vad heter de där, ja ah, det är någonstans. Men, för att jag, jag har en bild på mig när jag sitter i den trapp, trapphuset. Men jag hittar inte den bilden, så det är trist. Nej. Men jag måste hitta en. den. Men finns när någonstans. var det här? Gymnasiet någon gång. En kompis till mig i diplomatdotter, så de bodde i ett sånt hus. Nej. Mm. Så sjukt. Men då får man parkera vart man vill. Ja, med såna blåa... Det är så jävla Det är så jävla. Men, Men... Ja? En annan som är så snygg. vet inte vad, vad, vad skådisen heter? Men Max? Ja, han, Björn heter han. Björn! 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 Kolla. Björn. Björn. Björn, <laughs> björn. Ranelid. Björn Gustafsson. Björn Gustavsson! Nej, Nej <laughs> Björn... OSTEN. s t e n sure. Björn, Björn Mosten. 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 Most, Björn Most, jag tror att då, man säger Mosten, fast det var ingen som... Appe upp, uppe, uppe. Men jag tycker bara... Var kom han ifrån? Ingenstans. Men jag tror att det här är typ... Alltså en, en av hans första roller, ah. typ. Eller? Och som han briljerar! Men vet du vad? Mm -hmm. Jag vet inte... Är han... Alltså han är, Nej. nej. Alla killar. En <laughs> <I'm bag. laughs> Nej men hans dialekt ja. är så oklar ibland. Ja. För han... Det känns Är han från Norrland? Privat. För det är han ju i serien. Det måste han ju typ ja. vara. för Ida Engvold är ju också från Norrland. Så hon har ju lagt bort sin norrländska dialekt. Men... men hur länge hon bott... har väl bott här länge då? Nej, men. Hon <laughs> men gjorde Rebecka du... Martinsan. Just det! Då var hon supernorrländsk. Men... Norrländsk. Det var en supern... Ah. <laughs> jag, jag känner bara att han kom från ingenstans och briljerade. Jag såg att han var 23. Va? Mm. Och då tycker jag ju genast att han är ett barn. Ah, men, Fast du han kan ju... vara 96 som jag är. Ja. <laughs> 24. Men jag. han var så lång. Så lång. Så lång mm. och alltså... Han har ju en Skärmighet alltså, som man bara så här, att Du vet den här alltså, typiska killen i så högstadiet ah. som man bara såhär... Man hatar dig, mm. men man älskar också dig för att ja. du är så charmig. Alltså, ja. att man bara såhär, du... är du... ja, men killcharm. Ja. Dude-charm. Fast grejen jag fick inte känslan av att han var typ populär, alltså förstår du? Alltså, för... Supermobbad. Nej men! All... Ja. Alla var mobbade. Alla var, Alla var... <laughs> Alla är mobbade. Alla i scenen mobbade! Alla mobbade Nej, men, <laughs> på set! <laughs> Vad fruktansvärd Toppen inspelning! Toppenstämning! Nej men alltså, han... det känns ju inte som att han var en sån... Fast han typ träffar folk på gymmet och liksom Vet ligger med dem på om. gymmet Vet Ja det gud det var så sexigt! Ja, det var faktiskt roligt. Det var, var som en dröm, det kommer jag göra alltså imorgon Du, du ja. nu, det, ja. det. Det är påväg nu dit? Nej men till badet. Nu måste vi knulla! Nej men alltså jag tyckte att han var så sexig Det var han ju! Ja, ja! Absolut. Skämtar du? Jo nej absolut! Jätte, jo! Ja. Jo, jo, jo! jo. Men... Nej, men, men det var någonting som var... Off. Inte off, men... Jag vet inte hur jag ska sätta ord. Hur känner... du ska sätta ord på dina tankar? <laughs> Mina känslor. Jag tyckte att han var otroligt sexig, ja, ja. men också inte. Förstår du mm. vad jag menar? Ja, jag jag alltså fattar. Att man är så... Mm. Ja. Alltså, men alltså, rent då... Krasst. nej Rent liksom rollmässigt, alltså ja, karaktärsmässigt. Ja, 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 inte så... Ja, då var, ja, det är ju alltså, det vi pratar du, om. Du, ja, Eller du... jag, jag pratar om hur han var privat. Eller vänta. <laughs> för det, Du har skickat ett meddelande till honom <laughs> också! Jo, det man honom. Var Nej, men jag var på väg, för att, men jag hittar inte hans Instagram tyvärr. Du var på väg att skicka till honom också? Självklart. Jag skriver till alla skådespelare. se. <laughs> Att är så Ja. Hej! Edvin heter jag. <laughs> otrolig prestation! Ja, men men, det, man måste ju skriva så Jag tror inte skådespelare får tillräckligt med Det tror jag. snälla. Jag tror att de... Svin! Får. Så det skriker om det. Men okej. Okay. Ja. Han var i alla fall otrolig. Ja. Ja. Men Möken. det jag upptäcker när jag sitter mm. och ser mm. den här serien mm. är ju att jag har alltså gått <laughs> på casting för... En av rollerna. Det är så tragiskt, det är så jävla hänt. Nej men för Ja alltså gud vad kul ja. att se den här serien! Ja. Du vet så. Ja. Sitter och kollar. Och sen hon som är receptionisten. Mm. Ja. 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 Karla. Ja. Sitter jag Nej, Nej men privat jag tror det. Jaha. Samma skola? Veronica, tror du hon heter i serien? Ja just det. Just det. Ja. Och då... Men hur många castingar gjorde du före? Var det liksom några stycken? Nej, alltså jag, gjorde typ, jag gjorde en vägledning. Uh -huh. Men den gick också skitdåligt. Den <laughs> men, men hur kom du att tänka på Hur kom du på så det? Så här var det. Det var en scen mm. när hon och då, Friedrich, Friedrich, ah, det är så Friedrich, så svårt att Friedrich, Friedrich, Friedrich. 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 Fred, Vi säger Friedrich. Ja, Fredrik. Sitter, <laughs> och och de sitter och har ett samtal om den här filmen. Just det. Som hon går och kollar på. Mm. Och då börjar de prata ju. Mm. Och då börjar jag känna igen de här replikerna. För det var en ganska, det var en svår casting ska jag säga. Ja men kan... alltså det, ja, var, det var, var, var så låg. Nej men det var så långa repliker. Ja. Alltså du vet, det var det är en svår prestation. Och då bara känner jag igen de här replikerna. Jag bara, men gud har jag sett det sitt in? Alltså du vet, så uh -huh. jag bara, vad fan vad konstigt. Känner igen replikerna och sen börjar jag tänka. Jag bara, jag har alltså... blir det, det är så men <laughs> Jag har alltså gått på casting för rollen som... Victoria! Verona. Veronica. Som Veronica. Men inte fått För Där kul. sitter jag och kollar och bara ja. så... Vad ja. kul. Ja. Så allt jag kunde ja. alltså allt mm. jag kunde fokusera på sen också var mm. ju hur hon gjorde det. Ja, men Jag såg ju också för att henne jag var så här, som dig sen. Ja, men för jag var ja. så här, Gud, Hon sa på det här sättet. Mm. Jag bara, Så sa inte jag. När jag gjorde det alltså vi så. Mm. Men dock, otroligt duktig. Så rolig. Jag tycker att hon hade en... Jag har aldrig sett henne förut, mm. i, alltså i år, mm. så. men jag tycker att hon hade... En komisk timing. Alltså det var nog här. Man tror att hon ska vara ganska liten roll från början. Men Och hon, sen äger hon bara allt. Precis. Typ sen. Hon, är bara så, hon har sån rolig alltså, ton. Mm. Att det är... Hon gör det inte överdrivet Nej. utan det är verkligen bara så... Ja. Alltså, hon bara, hon ja. bara, det här är så kul, jag bara, ja, men det är inte Dör. så slapstick så, fars? Alltså, nej för så jag kommer typ och vara så, Nej, nej, nej du så, man så, man så ja! Du får inte rollen! Så, nej. nej! Nej men jag, var, jag gjorde en fruktansvärd alltså, det var, det var jättesvårt. Kommer du att, ihåg vad replikerna var? Nej men det var typ jag spelade så. Jag spelar in, eller jag spelar typ och, och sen! Så, så sprängde han tåget i tusen bitar och kom tillbaka! Och han är så nej, jo. och hon säger, jo alltså Jag motspelar nu Jaha, du ja. gjorde roll! Ja! Men du står väl att kollar det jättekonstigt? Okej gud, jag, jag är jag, jag fråga. Fråga. Hur var filmen? förlåt Han pratar ju typ Hur var filmen? Han pratar ju, inte, han pratar ju typ Hur var filmen? Men han har ju någon konstig betoning, har han inte det? Nej, alltså han är gammal Hur var <laughs> filmen? Oj, <laughs> Hur var filmen? Han är ju auktoritär Ja, hur var filmen? <laughs> men jag kommer inte ihåg men det var typ så, och sen så sprängde han tåget i luften! Hade snabb. jag sagt det fem minuter. hade gjort den så bra. Nej, jag tror inte det. Jo. Men så jätteglad för mm. henne. Men det var varit ett kul projekt att vara med på. Verkligen. Mm. Men om man ska liksom säga, filmen är, eller så. Är det en film vi har sett <laughs> eller är en serie? Jag var lite borta. Ja. Nej men serien överlag är ju jävligt speciell, på ja. sättet att den är väldigt osvensk ja. i sättet den är, alltså liksom allt från mat, den, den är väldigt grov liksom. Mm. Den, går, den går väldigt långt som kanske inte svenska serier brukar göra. Nej. Och det tycker jag är så roligt. För man brukar ju kanske, alltså så här, jag tänker på just det här, för att i trailern ser man ju också, så gå och se serien nu. Kan vi börja ja, med att säga. För den är så bra. För Ida Engvalls karaktär råkar ju pulla på jobbet, runka på jobbet. Ja, men hon, och hon gör det ju typ kontinuerligt ja. hela tiden. Ja. Det som jag tänkte då att det här liksom betydde typ var väl att det var så här, Alltså jag kan, kunde se så många typ så här, lite äldre kvinnor mm. i de här situationerna, mm. i att de så drömmer sig bort ja. för att man har varit med liksom samma man ja. i så... år. Ja men precis, och att man är så här, det finns ingen gnista ja. kvar. Alltså. Och man tänk, när man var liten så tänkte mm. man ju så här, ja, men mina föräldrar har ju inte sex. För att man, man har ju inte Nej. det alltså, när man har fått barn. Det har inte mina, Då... Då... Vad tänker du? <laughs> De har Ja! Nej, men du förstår att man är såhär, ja. man tänker ja eh, Men så är det ju såklart inte, har man ju förstått nu i efterhand! Men, eh, Och då tänker jag såhär, ja men okej okay, den här situationen, alltså jag kunde bara, alltså typ såhär Jo ja, men det var som en typ en Flera dröm typ lärare ja. man har haft kunde jag vara så Ja du tänker att de har liksom gått och pullat på resten Ja <laughs> typ Nej men sure! Det kan ju vara lite sexigt men, fast eller? jag skulle aldrig göra det på jobbet Jag har ju haft det som en grej. Att jag liksom inte har liksom börjat jobba på en arbetsplats. Eller liksom, innan jag har runkat. Alltså att jag har det som liksom, insigniering... In, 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 hallå? Invigningsrit, Skämtar liksom. du? För att jag ska bli ett med arbetsplatsen så måste jag runka. Fast det har blivit mindre på senare år för jag tycker det är lite äckligt. TBH. Lite? Jag, nu, ja, Men när jag var lite, Alltså jag runkar så mycket vid skolan. i skolan. Men då i skolan? I gymnasiet. Varje dag. Nämen! Jo, du, mitt du. jo alltså jag kommer specifikt ihåg, Vi hade en mattevikarie på AF en gång som jag tyckte var så jävla sexig. Så jag gick iväg och runkade alltså, flera gånger. Jag det har du? Jag kan visa toaletten jag gick och runkade på. Jag lovar. Blev ble du påkommen någon? Nej! Eller hoppas jag verkligen inte. Men För därför, jag gick... jag tror, det, därför blev jag så stött. Ja. Jag inte stött, men jag blev så av de scenerna. Ja absolut. För då var jag sure. jag bara ja. gud sitter hon liksom, alltså, jag, alltså det kan ju komma in vem som helst. Du ja, gillar ju så... för sig det. Ja men ja, jo, men såhär, jag skulle ju aldrig ställa mig typ i ett klassrum där vem som helst skulle kunna öppna. Det är ju crazy som hon ställer sig i sitt kontor Precis. och pullar. ja. Och så st hon ställer sig så otroligt liksom invecklat, hon står liksom med typ ett ben upp på bordet. Nej, alltså det, det är inte så att hon in... sitter lite lätt och så. Nej, men... Utan hon sitter liksom och... Men det är också så på toaletten hemma när hon går upp det ja. första hon gör. Hon låser ju typ inte nej, men, Nej men och så har hon hörlurar i och så har ja. man bara liksom att hon... Hon har ju typ porr på första sidan. Ja. Alltså det är så direkt in. Ja. Och bara ja. ja. Och så bara står hon där. Alltså... Ja. Jag... Och ropar till barnen utanför. Mamma, mamma! Hon är hon så ja. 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 Nej men det... Kryssminne, hallå? Oh, Nej men jag, så att jag tycker, alltså de scenerna blev ju jag otroligt... Mm. Alltså jag kunde inte typ inte kolla. Du blev för, förnedrad, höll ah. jag på att säga, vad heter alltså, det? Generad? Gene för, ja. Jag blev förnedrad. <laughs> du förnedrad! Jag känner mig... Och ja, min man! Nej men jag, alltså, jag, jag jag, kunde inte, alltså jag satt, jag satt så här Och Aha. bara, jag kollade bort typ. och Jag kunde inte kolla för jag ja. tyckte att det var bara ja. så sjuk grej. Men jag blev generad för att jag liksom är ju mot ni. kvinnlig <laughs> men. Men jag tror, tror jag skojar, du att skojar, det här är vanligt? Att man pullar på jobbet? Ja. Absolut! Jag tror det är jättevanligt. Tror du? Speciellt i dessa dagar när alla hemma hemmakontor. Ja, var det, det inte någon politiker som den. råkade runka på bild? Alltså, han råkade börja runka. Han trodde att han hade stängt ner... Jo, en amerikansk politiker trodde att han hade stängt ner sitt typ chattfönster på Teams och så satt han och runkade. Jo, det var Förlåt ja, det var så sjukt. Så sjukt. Nej! Men jo! Det, alltså, det blev massiv mediebevakning. Wow. Ja. Det var kameror, ja, fick liksom, det var den kameran Happaratis. du har på din dörr. Ja, alltså, det var så, så. Fast den filmade inåt istället för <laughs> utåt. <laughs> Men, ja. jag tror det är skitvanligt. Jag tror det är vanligt vad man tror. Ja. Sen tror jag att Sofis sätt att runka på är ju mycket. Så. Ja. Är mycket runk, mycket pull Om du fick säga en kompis? Till dig, som du tror alltså onanerar på jobbet? Mm. Mm. <laughs> inte som gör det nu men som nej, har gjort det som gör det i detta nu <laughs> som <laughs> som I denna skund jag. jag tror dock att, nu ångrar jag mig att säga att det är vanligt För jag kan inte säga, jag, jag vet inte en enda som skulle kunna göra det Jag vet inte Alltså kanske Kanske min kompis, eller alltså Paul Kanske uh, jag vet, Nej det tror <laughs> nej. inte jag Nej Vet du vilken den karaktär jag tyckte var? Nej, säg. Det var den feminist Oh my god, Tove Lee. Ja. Oh Tove Lee. Ja. Det är alltså en karaktär mm -hmm. som ska spela en så typisk feminist... Ja men så radikal, alltså, alltså så lite... lite men Silvana har... Imam-person liksom. Ja, fast inte... Silvana Imam är ju ändå så alltså ändå fair. Alltså för Hon är ju ändå alltså, att Hon att den är ju inte på det... Hon blir jättearg. Ja, det är bara att man tar ett exempel som hon gör i serien. Hon ah. blir jättearg om man råkar säga en istället för man. Nej, tvärtom. Om blir jättearg om man råkar säga man istället för en. Ja. Att, att man pratar ja. så här Man kan ju gå på stan ja. istället för en. kan ju gå på stan. Ja. Men jag säger alltid man. Ja. Alltså, jag, det, jag har nog aldrig sagt en. Nej, men vi är ju uberfeminister. Givetvis. Men jag tror också att det är typ fel grammatiskt att säga så. Ja, för är det det man ska säga en för att... Man, så säger man man. Mm. Mm. Men jag vet ju... Alltså, jag har ju så många såna här personer som jag vet om. Ja. Alltså, I här, en snärhet. Ja. Som är så... Alltså, jag kan... men, som är så, verkligen... Mm. Upp, upp på barrikaderna! Ja, alltså ja. Om man Men är så, jag är ju ja. så fast man både Q-rätter, rättigheter. Mm. Mm. Ja, nej men inte på samma... Mm. Alltså. Men du ja. vet så... Rikt... <gud>, vi kommer Vill du aldrig... säga vi feministfittor? In... Vi kommer aldrig komma ur det här. Nej, vi är så, in... alltså, vi är så in... inne i... Men så här, folk fattar ju vad vi menar när... Och vi säger inte att det är fel. Nej! Inte att det är såhär... Alltså så. Ja. Utan att man har alltid en sån specifik person som är så super, liksom... Ja men så här så kanske blir, jag, har ju, jag, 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 är ju, jag kommer ju bli mer känslig nu som jag är man när jag säger sånt här. Det är ju jättehemskt. Men du... Jag är bög. Ja, precis jag är vit. Och man. Men, så här folk som kanske blir elaka i deras eh, kamp, det är de som man är lite irriterad på. Ja. Och det är ju de alltså, som, blir, som ska sätta dit folk, istället för att kanske upplysa folk och utbilda folk och hjälpa folk att göra rätt så är de snarare elaka i sitt sätt att rätta folk. Ja, men jag det som var grejen med den här karaktären är ju, alltså det som är kul är ju att det är så himla alltså, tydligt i att det är på skämt, ja. är att så här, man fattar att det här är så kul för att det är... Mm. Och för att också att hon som hon eh, som jobbar på det här bokförlaget, som hon mm. är väldigt nära då, mm. hon är ju också så här att hon bara Liksom försöker mm, ja, så himla mycket vara ja, så. Ja. Och man känner igen så många personer som så här, försöker verkligen vara så Politiskt korrekt hela tiden. Ja. Och inte våga säga någonting och är så JAHA! Alltså, ja. du vet, man bara säger ja men ja. Liksom du tar väl, alltså, ja, Men som verkligen vill vara bra. Ja. Men så går det aldrig. Och för, de, för de som inte har sett serien så är ju den här, den här karaktären, den här då, tove Lee, är ju liksom en, Hon är lesbisk hon är superkvinnorättkämpe och hon ska släppa en bok ja. på det här förlaget hon är, hon är elak i sitt sätt Men jävligt rolig! Ja. Du tycker inte hon är elak? Nej, Nej. Alltså hon, hon försöker, alltså För att man fattar att det är ett skämt, det är ju det som om, alltså... hon alltså, om man säger så ja det är ju ett skämt i serien ja. Men hon som karaktär skämtar ju inte om det Nej absolut Men jag tycker att det är det som är så kul med serien för att man det är så många karaktärer som man kan relatera till så jävla mycket ja, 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 ja. För att man bara säger men gud det här är som min moster mm. Eller det här ja. är som min far, alltså förstår mm. du? Att Man bara säger Just din moster och farmor Det är dom, de, de är med i serien! Det är de som jag ser väldigt mycket Det är de som spelar receptionisten! Som <här> <här> tog min roll! Nej, Nej men jag fattar, jag. Man, också, man ser sig själv också lite i alla karaktärer? Ja! Ju! Yeah. Mm. ja Ja, eller? ja absolut det gör man väl? Jag Friedrich. Max I Friedrich! <laughs> ja, nu tror jag att du sa rätt! Friedrich? Fridrich. Ja. Men en grej, ja. som både du och jag tänkte på I en scen, så bär ju... Eller, man får se Max penis Ja I en scen Fast, man får ju också se alltså Sofis ja, fitta Mutti. Men, Gud att jag sa det, var jag menar, grov, det vad grovt det var att jag sa Fitta! Nej men gud, vad sägs, kussimurra? Smutti? S vad säger man för... Vag Vagi...snippa? Ja. Sa, sa jag snopp? Du sa snopp och jag sa fitta. Okay. Ja, Ska vi säga ja, snopp och snippa då? Ja. De vi barn? Får se deras könsorgan! Man får se deras könsorgan. Ja. Är det i de Engvalls actual vagina? Det är det här... Vagina. vagina. Är det hennes riktiga? Jag tror att de har satt det här håret mm -hmm. alltså ja. i för. Så sant. Men det är klart, jag tror verkligen att det är hon är ju väldigt naken i den här serien, alltså det är, mycket det är, alltså det är väldigt mycket nakenhet mm -hmm. liksom. Eh, men men jag, tror, nej, jag tror inte att det är... Alltså det är ju hennes, men, ja. men jag tror att de har suttit för... Eller satt för... Alltså med en liten lapp fast det är hår? Alltså som en peruk, de har ja, satt en peruk typ, på fittan. Typ, typ. <håll> ja, typ. Och Max penis... Ja. Mm -hmm. Jag säga, det, det är så bra... Alltså, Kudos till mask och kostym liksom så. Ja! Så bra genomgående. Ja. Men det är en lös penis. Ja men det är det ju verkligen, ja. men det, mm. det, det jag tyckte jag man såg... Den, den... Gud tänk så är det inte det nu. Ja. <laughs> Fy fan vad att det inte är en lös penis. Vet man vet varför man säger att det är en lös penis? Nej. En riktig penis Stutsar inte så Precis. mycket när man Nej. går. Nej. Den studsar som en jävla handboll, mm. ja. alltså basketboll typ. <laughs> så, upp, upp, upp. Ja. ja. Men det, som vi och håret ja. är, det är också det, och ja. färgen är också Den är rosa Ja men den är liksom verkligen så Pink as fuck Alltså det, ja men det är så peach, alltså ja. förstår du? Att det är liksom Men då undrar ja. ju vi Har skådisen För när man typ drag, mm. då, då, då tackar man alltså you tuck your penis, och då tejpar man ju fast penisen liksom Så att det blir ja, som en fitta Ja för det fattade inte jag då Eller har han liksom lagt in sin snopp i I, i, i den? I fejksnoppen eller har han liksom typat ner sin och sen klistrat på? Men för att det måste ju också varit obehagligt att sätta på den? Alltså då är ju kostymören... Ja det är sant. Liksom suttit med så huvudet... Ja stackars kostymas. Så... Nu ska jag bara sätta fast snoppen här! Om vi kan <skratt> få... <skratt> kan jag ha någon tejp?! Alltså ja men typ. Nej men det är ju jätte... Ja det är ju... Men, men jag kan få Alltså jag kan... När ställs frågan till skådisar här, ni, skulle ni vara okej okay med vi? För att de har ju antagligen frågat först, den här skålen. Ja. Kan vi, kan du visa snoppen eller vill du ha en fejksnopp? När ställs den när i processen ställs den frågan? Eh, det måste väl nog vara när man typ är på väg att alltså, får rollen ja. ah, det, det var jobbigt be... om man säger, nej Jag vägrar Men hade du kunnat vara naken? Nej, nak nej, <laughs> aldrig Nej Hade du? Nej, inte, nej Över min döda kropp över min fucking döda kropp! Om du hade fått, om du får, du får 30 miljoner, om du är naken... <laughs> Okej. <Okay. laughs> jag vet inte. <laughs> Vänta nyss! Jag hade Över min döda kropp! Men vet du vad, vet du vad det värsta är? Nej. Jag har ju varit på en filminspelning där det skulle vara, det var kanske 30 nakna personer i ett och samma rum. Oh. Och det värsta med det är doften av kön. Som oh, ah. kan, även fast man har duschat på morgonen och sen man har kanske tvättat sig extra under ah. dagen och innan och hej och hå. Mm. Det, alltså det är en doft av kön som sprider sig. Ah, nu ah. var ju de, den här scenen där Max är naken så är ute utomhus Så det kanske inte var ett samma problem. Men det är, jag, jag skulle vara skämmas för det. Att man skulle känna min kön då. Ah, ah. Men jag hade inte velat, alltså, tänkt att alla i teamet står och tittar på ens... Men tycker du att, inte att det är värre att det kommer, kommer ut? Nej då, då ser vet folk. man ju inte. Då vet, alltså att for, ja men... Va? Men fatta bara ja, när man står på, tagningar. Ja, när man det så står på 'bryt' in, och så bara... Ja, då får du en liten lapp här, du kan för... Nej, men, liksom. men tänk dig då, när, när alla står, hela teamet står och kollar på den jävla monitor och vi filmar den här scenen. Och man kanske tänker att här, ingen tittar på min snopp nu, alla är professionella, de tittar någon annanstans. Men alla tittar ju på snoppen. Ja. Alltså. Ja. Det var självklart. Ja. Ni hade skämts. Jag hade aldrig gjort det. Nej. Nej men ju, nej. Aldrig. Nej. Det, det känns ju som, det är ju väldigt, det är ju, alltså, Men det jag har tänkt, att för det, det har ju blivit vanligare och vanligare och mm -hmm. vanligare. För när man var liten och kollade på film och någon ens visade brösten lite, ja. då blev man ju så, här. Ja, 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 ja. Aah, gud! Och då tänkte jag alltid så här: gud vad mycket pengar. Gud ja, vad mycket ja, pengar ja, ja, personen. Ja, ja. Ja. Alltså det är liksom ja. miljarder. Där. Så. Ja, men men nu känns det som att det är typ ett kvar. Ja, men var och varannan. Att det är så. Men det är dock, alltså, med just tuttisar. Det är ju kanske bra, för det kanske mer då avsexualiserar brösten mer, så att det inte blir en så stor grej. Ja, jo. Ja, absolut. Men, men jag tycker det är så kul med den här pappan, mm. så, alltså i, eller Sofies pappa. Man märker ju i början av sig att det är någonting. men sen ju längre serien går, börjar man märka mer att det är någonting. Ja men verkligen, och han, det som är liksom kul tycker jag, jag skrattar väldigt mycket åt det, är ju att de driver ju också lite hela med den här aktivistgrejen, mm. lite som hon tove eller ja. Tova-Li, toveli. Tov... Det är kanske är Tova-Li, har jag sagt fel? Tove-Li? Tov... Ja, ja. T-O-V-nånting-Li hon feministtjejen. Ja. Att man driver, att det är lite kul att de driver med det här liksom aktivistiska kampen som ja. är så viktigt för alla nu. Att man ska vara så, sitta utanför slottet, inte ja. äh, slottet, men riksdagen. Ja. Sitta ja, utanför slottet Regeringen. och vänta på kungen! på ja, <laughs> palatset, sitta utanför Dramaten. <laughs> jo ja, men, sitta utanför riksdagen och ja. vara så. Nu ska ja. vi ändra, alltså vet så. Och det, han har ju verkligen bara, ja, men liksom Fått för sig mm. någonting, i att han mm. bara ska 'det här är så jävla viktigt mm. för mig' och så glömmer han ja. bort allting annat. Ja. Och, man är så, ja. och här, om man egentligen ser så här, vad är det som är viktigt för honom egentligen? Han hatar ju typ systemet. Ja. Alltså, vad är det som vad är Systembolaget! Han ja, men typ! <laughs> han har systemuppdateringar, <laughs> ja. vad är det som man hatar egentligen? På riktigt? Men De typ är... strukturerna ja. och typ samhället. Moderna samhället, ja, typ. Ja, typ. Han är en röst för oss alla. Men det är ju alla. typ så alla äldre personer mm, man ja, har i som är så äckel, Ja, som är så ja, nej, dagens ungdomar, alltså du vet så. Man är så ja, ja vad ja. bra. Ja, vi är här, mm. we're quite good over it. Men, ja. en grej som, jag, som man kanske inte tänker på först, men du vet när för Sofie har ju, Sofies man, alltså mm. Johannes bara Kuhnke mm. han har ju en bästa kompis som har en fru. Mm. Och som är kompis då med Sofie. Ja, ja! Älskar henne. Ja. Och det är så roligt för när, det är typ, jag tror det är såhär, Jag tror det är lite ett easter egg känns det som. För att mm. när, när de träffas så förstärks Sofis Stockholmska jättemycket. Ja. Tänkte ja. du på det? Ja. Jag, ja. På. Jag, så, jag såg det här innan alltså. En spaning jag har! Ja. Nej men det tyckte jag var så bra och ja. så roligt gjort för det är så sant. Ja. För när man träffar någon på stan mm. så överdriver man ju sig själv så in i helvete. Hej! gumman! Oh, uh, men är det vi, vi driver ju om det. Eller du är inte allvarlig. V jag driver typ inte, har jo. jag insett. Nej. Hej gumman! Hur är läget? Jag är mm. seriös. Så skönt. Gå in i karaktär. <laughs> Vad ja men deras relation är ju typisk så Stockholms liksom morsor som ja. liksom lever med rika män typ. Ja. Men typ hatar sitt liv. För hon är ju med i liksom Tjuvheder. Hon är ju, jag har sett henne mer som en sån här liksom, Malin, alla googlar nu så att ni får upp en bild. Men jag har sett att hon är så mycket mer som en sån, alltså så, mer lite så, alltså att hon spelar kanske lite så nedgångna knarkare, typ. Och då är det ju kul att se att hon kan... Men du fan, jag menar att hon är, hon är ju så bra skadis, men jag tänkte inte att hon kunde spela så överklasstjej, som är så hon är ju skådespelare, din dumma bra. idiot! Alltså jag älskar henne nu. Hon är min favoritskådespelerska. Hon spelar inte bara en roll. Min absolut favoritskådespelerska. Ida, Ida. Ida Eng var slängd i väggen. Jag försöker verkligen... Oh. Kan vi ringa någon som vet? Ida det är hon i alla fall. Jag, vet det. jag är så imponerad av henne. Det, är hon. det kan inte vara hon. Det... Okay. Om jag skulle säga en, person som jag är lik, eller en karaktär som jag är lik, då är det kompisen. Visst är det så? Spelad av då kanske Malin Levon Levanon Levanon? Le, eller? Hette hon... Ja Malin. Det är mitt spirit animal. Alla som ser serien nu som inte har sett den, tänk er att jag är den karaktären. För det, det ja. är ju jag. Jag är Veronica. Jag, jag är alltså receptionisten! Jag, jag har en helt ny bild av den här serien nu efter jag det att jag det helt här. Men hon är ju så, varför, hon har ju sån liten roll typ då i så fall. Ja men man har inte alltid stora roller. Det är sant. Man måste kämpa sig upp! Ja, men hon spelar ju, inte hon, nej det är inte hon, okej hon är nu så. Nu släpper vi det. Gå vidare, släppte, Kärlek och Anarki. Zoomar av kardemumman mm. är det i alla fall, att det, mm. det var en otrolig serie. Om vi ska mm. ge betyg då, sista vi gör. Av tio? Mm. Jag skämtar inte om jag säger det här alltså på riktigt nu. Jag kommer säga åtta. Och det här, ska vi säga, det här är inte, alltså så ja, vi får massa pengar. <laughs> men vi säger det också här för att vi tycker att den är bra. Ja, jag ja. älskar ju svenska serier. Ja. Så den får vad sa åt, du? Åtta. Ah, åtta. av mig också. Mm. Så jävla Otrolig. bra. Se Mysig, så, här, det, är så här, det är åtta stycken halvtimmar ah. som man bara sitter och myser till och skrattar och har kul med. Ja. Den. Så se den nu bara. Mm. Ni, alltså, unna er en så kväll med popcorn och lite cola. <laughs> Kokain? Nej men alltså, Coca-Cola. Och så ser ni den. Och bara <laughs> ja. hör, Alltså myser. Ser med en partner, till själv. Du, alltså, du målar in ditt hörn, du vet det va? Ja. Eh, vill du ha något mer? Säga? Den finns på Netflix. Mm. Eh, in och sök på den, den heter mm. Kärlek Anarki. Och den var helt otrolig. Och skriv gärna till oss vad ni tyckte om serien sen ja. också. Ja. När ni har sett den. Ja. Eh, för vi vill eh, jättegärna höra. Vill vi det? Jag vill jättegärna höra. Särskilt <laughs> ja, om... Eh, ja. Om eh, hela... Alltså om alla uppdrag. Vill veta om Verkligen. Du Men skicka in era favorituppdrag. Ja! Yes. Ja! Det gör ni. Eh, så. De som ni tyckte var roligast? Ja. Så kan vi liksom arkivera dem i nån <laughs> Vi skriver ner dem i vår anteckningsblock som vi har! I våra små, små Moskin-anteckningsblock och sen kör vi stand-up! <laughs> tack snälla Netflix för och kram, för tack, här Netflix, här eh, tack för att ni har lyssnat och tack alla som lyssnar Så ses vi nästa vecka Det vi. Puss. Puss och kram! Hej! Hej.